Gud vad pinsamt det skulle vara. Då är det bättre att vara trist och grå. Så jag satt i nummer 4 medan haglet öste ner. Det var något om sin bästa vän som tar men aldrig ger. Men när hon skröt om märket på sitt nya mansur, då löste jag pappa från spyr. Yeah.